Rickard, det är inte långt kvar nu till allsvensk premiär. Tankar, funderingar, dalkurd på menyn. Ja, stämmer. Nej, det är nu det börjar och vi har gått igenom en försäsong och man vet aldrig sådär på förhand vad och hur det kommer att bli. Det är det som är spännande med premiärer. Varit med om där allting har varit frid och fröjd och så blir det inte premiären som man vill. Nu är det väl att vi går ifrån resultat och prestation som man gärna hade sett annorlunda, men på något sätt det handlar om vad vi gör här och nu och emot Dalkurd och det är det viktigaste. Så att det med en stor portion tillförsikt och med stor glädje framförallt som vi tar oss an allsvenskan nu, inte bara premiären utan vidare sen också. Det finns ju naturligtvis, det här är ju inte vilken förening som helst, det finns ju så här, den här veckan har varit händelserik i alla fall. Hur har ni använt den här tiden för att fokusera framåt? Nej, men så är det. Det är mycket känslor i AIK och det kan ju bli mer eller mindre beroende på vilka man möter och framförallt hur det går. Och det är ett litet sånt här ett halvt ytterläge i förhållande till vad som kan föregå en premiär. Så nej, det är egentligen inga konstigheter. Allting handlar om resultat i slutändan. Vad vill du se förutom ett bra resultat på planen? Nu pratar vi omgivning, stämning, inramning. Vi ser ju fram emot eller det, på det sättet vi alltid startar allsvenskan med bussmottagning och sen att vi innan dess har satt våran matchplan eller i alla fall förberett den och att alltid spännande sen när det drar igång hur det ser ut i förhållande till det som är planerat och så. Så att det är ju nej, hela paketet är ju väldigt spännande. Publikmässigt. Publikmässigt hänger ihop med i väldigt mycket hur vi presterar ute på plan, det är vi fullt medvetna om. Samtidigt så finns det ju alltid möjlighet i synergier att skapa kraften tillsammans. Som sagt, allt ifrån bussmottagning och inmarschen med solen stiger och så vidare. Och sen köra igång och då är vi laddade allihopa och redo för att explodera. Det är också en speciell dag, inte bara för själva laget och matchmässigt och allsvensk premiär. Det är också Nisse Johanssons hyllning. Ja, så är det. Och den är ju egentligen någonting, skulle jag vilja säga, mellan supporten och alltså AIK-supporten och kanske det finns andra också, gud vet. Men den hyllningen och den respekten emellan. Vi har på något sätt hanterat den internt här, så att våran uppgift är att förbereda oss under den delen utav arrangemanget där Nisse ska uppskattas. Men då kommer vi vara i fullt fokus på matchen. Så att det tror jag är viktigt. Till sist då, premiärer AIK har varit lite svajigt. Ja, det är väl så. Och allt det där gör det ju extra spännande och både för oss som ska ut in på innerplan och för alla som sitter på läktarna också som säkert sitter på lite nålar sådär och spänt ska iaktta om det ska bli som det alltid eller ofta brukar bli eller inte det här året så. Vi får se.